Martin Johansson heter jag och kom från Göteborg, Biskopsgården i Göteborg. Jag började ju tänja på gränser och så redan som liten då. Skäla hemma och så. Och jag har inte direkt analyserat vilken ålder, men det var där 13, 14, 15 års ålder. Det är där det gick över med till affärsinbrott och skäla bilar och såna här saker. Så när det blev mer utstuderat då, innan var det ju snatteri och cykelstöd och småsaker när man var mindre då. Men när det blir en kriminell barn, om man säger så, så går du upp i 15, 16 års ålder där. Det är olika anledningar till varför ungdomar hamnar med droger och kriminalitet och så. Och jag var nog ett känsligt barn med att jag behövde mycket bekräftelse, uppmärksamhet och sökte spänning och tände på gränser. Och så hade jag inte speciellt stark vuxna människor runt omkring mig så som kunde ta tag i mig när jag gjorde fel. De jag tittade på, det var inte de som gick med skolväskan under armen. Det var ju de som satt vid mopprummet och rökade cigaretter med jeansjackor och satt vid mopparna och så. Och genast föddes med tanken med, hur kan jag bli accepterad av dem? Och det var ju att göra saker. Och så har det ju varit genomgått genom hela mitt liv att jag har inte blivit uppskattad för den jag är, utan för vad jag är kapabel till att göra. Så det var mycket det som det handlade om för mig, att bli accepterad av de här tuffa grabbarna. De klappade i huvudet, han är rolig, han är Johansson, han vågar göra precis vad som helst. Va? Och vad jag inte förstod det var att jag blev utnyttjad. Jag trodde att jag fick massa kompisar och så. Då har jag trott nästan hela mitt liv att jag haft kompisar och vänner och brorsan och hela det här paketet. Så. Men det är ju illusioner. Det handlar om hela den kriminella världen och så. Det handlar om att utnyttja och bli utnyttjad av andra människor. Jag klarade mig hyfsat bra så att på de 20 åren som jag höll på då, från hur vi säger, fram till 35 års ålder, så har jag gjort 6 år effektiv tid. Olika anstalter, 5-6 volter tror jag. Jag blev så pass skadad i min ungdom och så med det här beteendet och den livsstilen att när jag var 17-18 år så längtade jag in på fängelse för att jag ville lära mig den världen. För det var ju det livet jag skulle leva. Det var min skola, det var min utbildning som jag såg det så. Då behövde jag skaffa mig den identitet, en rustning. Och jag behövde visa upp mig på den arenan för andra kriminella så att han var någonting att lita på. Det viktigaste var ju när man var inne på fängelset då. Vilka man kände och vilka som visste vem man var och hur man hade betett sig på andra anstalter och hur man betett sig ute i det kriminella då. Det är ju en hierarkistisk ordning. Även om den inte är uttalad så finns den där. Det var väldigt viktigt för mig att inte bli den som blev hackkycklingen. Jag var den som hackade. Jag har lagt människor i bagageluckan och kört ut dem i skogen och jag har fått vuxna män till att gråta av rädsla. Och i mina ögon var det manligt. Det var tufft. Så att idag ser jag ju på ett annat sätt på de beteendena. Så. Jag hade en känsla, en tanke inombords att eftersom jag har varit en egotrippad människa hela mitt liv, om jag ska sluta knarka och sluta begå brott så måste jag göra det för någon annans skull. Jag kan inte fortsätta vara egotrippad. Jag måste göra det för deras skull. Och då, det har aldrig fungerat. Jag var tvungen att göra det för min skull. Hitta den ärligheten inom mig att gör det för din egen skull, Matti. Och jag hade mycket samtal och så med en pastor uppe på Kumla, mitt sista fängelse. Hon sa vissa kloka ord till mig. Hon sa det, Matti, om du gör bra saker för dig själv och du mår bra, då får ju människor runt omkring dig glädje av det. Och det är det första du ska göra. Det jag ägde det var en träningsoverall, ett skärp, en mobiltelefon, ett par badtofflor i ett plåtskåp i en kölvet på Kumla. Och min son var stolt över mig. Och det var då, och han satt på en lågstadieavdelning på en ungdomsvårdsskola. Och då gick det upp för mig det här sociala arvet, den mansbilden jag hade lämnat efter mig. Och det var mer än vad jag klarade av. Jag kunde inte fejsa mig själv sen som efter de här bitarna med det kriminella. Jag kunde inte försvara den livsstilen längre. Ja, alla mina 3 barn har en stor roll så, men han är ju den som har fått ta den största konsekvensen. Han följde mina fotspår och han sitter på ett långt fängelsestraff idag. Och det kommer jag aldrig förlåta mig för att jag inte fanns där när han växte upp. Så. Jag var en elak jävel i mitt gamla liv. Men idag är jag snäll och omtänksam. Jag bryr mig om människor. Jag vill att människor ska ha det bra. Och
Det finns inget häftigare än att kunna se någon växa, komma från fängelse eller gatan eller någonting, inte ha någonting, att man kan vara en del i den processen och hjälpa dem tillbaka. Det är helt enormt.